Välttämään 12.10 kuparirahaa taalerin sakon. Patrulleja ja palovartioita kehotetaan joulu- ja markkinarauhaa tarkasti valvomaan. Varje sig per suun manas att behandla sig bra och väl och att undvika alla slags buller lika gott som annan slags störning vid golfdaler kopparmyns vid. Patruller och brandvakter uppmanas att noggrant vakta jul och marknads fred. Hyvä Kalle! Poikalapsi kapaloituna makalla seinässä, jota herran eikä vastaisi, kun härkä jaa.